igen dig. Och ett skägg. Men det är snyggt. Tack. Du har blivit... Jag har det gott. Ja, jag ser det. Vem har du det? Det är länge sedan. Ja, det är länge sedan. Är det... 5 år och 40 dagar. Vad gör du här? Va? Kör omkring. Jag är säljare. Ska till Umeå. Umeå? Men det är inte den här vägen. Jag kör runt som jag vill. Ja. Ska vi ta en öl? Jag har slutat dricka. Ja, bara en enkel. 2 öl. 3 öl. 3 öl! Det går att se. Ja. Men är det för en bil? En skeva. Du ser stark ut. Kom nu, gå ner på tre. Kom nu. Okej. Vad är det i lådan? Va? Vad är det i lådan? Ignor. Ignor? Får jag titta? Nej. Nej! Okej. Okay. Tycker du om min bil? Din bil? Ja. Maria. Ja. Har du en Maria? Ja. Jag har en Maria. Ja. Det är nog det bästa. Eddie. Ja. Fan. Du har fixat det. Ja. Va? Ja, tror jag. Det är hennes födelsedag i dag. 25. Okay. 25? Ja. 25. Du skal følge med ud på gården. Nej. Jo, for så skal du møde Maria. En anden gang, så kommer jeg... Det passer bedre. Men har du ikke tid? Nej. Kan vi få 2 øl med? Thank you.
Hun er mørk og rar. Jeg er bange for å være her alene. Maria! Maria! Ja, i dag er det Marias fødsels. Hurra, hurra, hurra! Og faen, det der går ikke for faen, hva? Ja, må hun leve. Ja, må hun leve. Ja, må hun leve ut i hundrade år. Ja, visst ska hon leva. Ja, visst ska hon leva. Jag visste inte att du bodde så här fint. Jag trodde att du skröt när du berättade om gården. Det här är ju helt fantastiskt. Min farbror bodde här tills han dog för några år sedan. Han var präst. Det här var gott, Eddie. Mm. Nå, ska du ha din gave? Det är varmt. Det var... Nej, ah, nej, nej, det är kallt, ja. Gick ni verkligen i samma plugg? Ja, det är varmt. Eddie? Ah! Vad är det? Hockeyklubba? Oh. Sommerfuglene. Der er så mange sommerfugle lige nu. Tak. Finn. Mm. Tak for at jeg fik komme hit. Selvfølgelig. Fint. Jeg har det fint. Varför hörde du aldrig av dig? Va? Varför kom du aldrig och besökte mig? Fem år. Lång tid. Speciellt där inne. Jag vill inte bli påminn om hur jag är ute. Men jag har tänkt på det och undrat varför. Jag gidder inte snacka om det nu, okej? Okay? Jag vill gott snacka om det. Men inte här vid bordet. Jag trodde. Okej. Okay. Det är Marias födelsedag. Visst. Skål, Maria. Grattis. Eddie och jag har känt varandra länge. Bästa vän. Ja. Mm. Ska vi leka en lek? Jag kan en lek. Slut ögonen då. Ni måste blunda. Sitt så här. Rätt upp och ner så. Armarna ner så. Båda två. Snälla. Och så andas in. Ha ha ha!
Jeg visste ikke noe. Ja, det er det som er det jævlige. Man vet at noe fruktansvärt jävligt kommer att hända. Och så händer det. Nu är det din tur, Maria. Jag är inte med på leken. Skål. Men du har ju så fint hår här. Vad stirrar ni på? Är du gravid, Maria? Va?